lunch. Det är bra. Ja, det är
riktigt ordentligt. Ja, det är befolkningens sammansättning och förändring. Varje kvartal så publicerar SCB uppgifter om hur befolkningen förändras i kommunerna. Hur de ökar eller minskar i antal. Hur många som föds och hur många som har dött. Men det är den årliga befolkningsstatistiken som vi använder för att beskriva befolkningsförändringar över tiden. För det är där vi har den stora mängden statistik som vi publicerar årligen. Jag vill påstå att de flesta beslut som fattas i samhället, medvetet eller omedvetet, baseras på vår befolkningsstatistik. Kanske inte tänker på det, men beslut som rör människor i grupp i alla fall, så tror jag att nästan alltid så finns det ett befolkningsstatistiskt underlag i botten. Jag tror inte någon ska komma på idén att sätta upp ett köpcentra av Mariebergs storlek i Nattavaara. Det måste finnas ett konsumtionsunderlag, det vill säga befolkningsunderlag, och det finns det inte i Nattavaara. Inte heller tror jag att någon politiker som även fortsättningsvis vill betraktas som en seriös politiker skulle hävda och driva en fråga att man skulle bygga en stor skola i en avfolkningsbygd där man vet att det inte finns eller kommer till att finnas förskole eller skolbarn. Kanske några drastiska exempel, men i alla fall, befolkningsstatistiken finns med. Den demografiska mittpunkten, den har publicerats 3 gånger tidigare. Och att vi gör det nu i år, det beror på att SCB medverkar i ett stort uppslagsverk, Atlas, nationalatlas över Sverige. I det så finns det ett band som beskriver befolkningen, och här kommer man då till att få med uppgiften om Sveriges demografiska mittpunkt. Det märkliga med den här punkten är kanske att den har legat relativt stilla under hela 1900-talet, så länge som man har gjort mätningar. Det kanske kan tyckas lite konstigt, för det har ju skett en hel del under hela 1900-talet. Till exempel så har vi haft stora omflyttningar, flykten från landsbygden. Skulle man kunna tänka sig skulle ha påverkat den demografiska mittpunkten. Men det har gjort mycket marginellt i alla fall. I USA däremot, där man har gjort motsvarande mätningar sedan, eller var tionde år rättare sagt, i samband med varje folkräkning, där har man kunnat konstatera att befolkningen flyttas västerut. Hur ska vi nu veta att vi står på rätt plats? Och det kan vi säga på en gång, det här är inte rätt plats. Utan den riktiga demografiska mittpunkten ligger några meter här inne i skogen. Men, alltså där, förlåt. Men, vi har gjort lite val på verkligheten och flyttat punkten dit. Till, som vi hoppas, glädje för rastande resenärer. Och där är om. Det är kanske värst. Om det är någon som tvivlar på att vi har räknat rätt,
att det verkligen här den demografiska mittpunkten ligger. Så står Ingrid Melin som har... mittpunkten för en triangel som ligger i ett koordinatsystem. För principen är densamma. Det är bara det att håller man sig till en triangel så har man tre punkter man ska hålla reda på. Så man räknar den befolkningsmässiga tyngdpunkten. Då måste man hantera ungefär 2600 punkter. Lika många som vi har församlingar. Så lycka till med beräkningarna. SCBs befolkningsstatistik har sina rötter i 1700-talet och Hans Gidebeck, han har tagit fasta på det. För han har sett till att den här fina stolpen som vi har här, den har också sina rötter i 1700-talet. Så SCB får härmed bekräfta att Sveriges demografiska mittpunkt 1989 är belägen i Svennevalls församling i Hallsbergs kommun. Jag ska gå tillbaka lite grann. Vi är i Svennevads församling. I Svennevad, där fanns just här en gammal kung enligt sägnerna som heter kung Svendel. Och strax intill här borta så fanns drottning Glottra. Det var ju på den tiden då mittens riket. Förmodligen, även om landskapet såg annorlunda ut då efter inlandsisen och alla de, ska vi säga, det sjösystem som fanns här över i ett senare tillfälle. Men det finns alltså en lång historia bakåt i tiden och nu är vi framme vid dagen då vi är befolkningsmässiga mittpunkten. Det har vi nog känt i olika sammanhang och anat vid många tillfällen. Alla de utredningar och mycket annat som har gjorts omkring Hallsberg har visat på att vi har varit befolkningsmässig mittpunkt tidigare. Och det var som du sa, Astrid, att den har inte förändrats så mycket under hela 1900-talet. Jag tror att den har legat lite grann norrut tidigare i Sköllerstad. Men det är många kommuner och många andra ställen som har vill att göra oss äran stridig. Nu är vi mycket bevisligen Sveriges mittpunkt. Och det ämnar vi försöka att ta vara på och utnyttja på det sättet. Jag lovar att vi tillsammans med Vägverket ska vårda den här skylten på ett riktigt och fint sätt. Att det ska se trevligt ut vid den här befolkningsmässiga mittpunkten fram. Och jag är jätteglad över det här tillfället och kom. Tack så mycket för den hjälpen med PR som vi har. Jag har intryck eller njuta av den här mittpunkten så mycket vi kan innan vi far vidare till Askersund. Hade du något att säga? Ja, vad frågar om stopp? Alla ringer upp mig. Negativt.
på Rynningegatan som har gjort det. Vad heter de? Interart. Interart kan de säga. Interart. Är du kommunalarbetare? Ja. Tack. Ja.